Hej på er! Nu är jag tillbaks. Idag tänkte jag prata om den här livesändningen som Brynäs hade igår. Och förstås nyförvärvet Robert Hägg. Spännande. Sen blir det lite 3 kronor. Och lite synpunkter där på VM och sådär. Lite kontroversiellt. Sen blir det såklart vinnaren av Ghost-tröjan. Så häng med idag. Ja, hej på er! Idag tänkte jag dela lite och reagera lite på den här livesändningen som var igår som Brynäs hade. Och presentationen då av nyförvärvet Robert Hägg där. Jag brukar gå här i skogen och ni som följer mig vet det. Nu tänkte jag sätta mig här där det är så himla vackert. Det är ett gammalt stenbrott här utanför Nyköpings flygplats. Fantastiskt vackert. Ja, men livesändningen då? Jo, det var ju mobilformat i 1,5 timme ungefär igår. Jag tycker det är skitkul att Brynäs gör såna här grejer och att de verkligen vill få med oss fans i det här. Det är verkligen kul att komma in så. Det var mycket tränare var med och sportchef. Och, nej, det var bra överlag. Ska man ha lite synpunkter så var det så här i kommentarsfältet. Det bara kom ju massa konstigheter där och ja, lite tokerier. Men det är svårt att hinna censurera det på den tiden. Så det får man väl bara leva med. Det var några som hade roligt som vanligt. Sen var det ju de här aktionerna och jag tycker väl där kunde de väl, det vart 11 000 tror jag för Diastos klubba, skridskor och handskar. Jag tror att Brynäs hade kunnat tjäna mer om de hade lagt ut de här över tid. Men det var ju kul att man kunde gå in och göra en sån grej då. Så jag vet inte, Rudins handskar 5 000 eller, ja, jag köpte ingenting i alla fall. Sen när man lyssnar då på Hjellstedt, det är ju en riktig sköning. De pratar fiske och pratar såklart vad som komma skall och ja, det är häftigt. Det är en klubb som framåtlutade och de pratar om att de vill vara Sveriges ledande och så här. Även han, är det marknadskillen var med och pratade om upplevelsen i arenan. Och, ja, mycket bra som händer i Brynäs. Sen kom ju då Alsen och det var väl lite det här Bäckström, många skrev nu är Bäckis så jag har ju också varit inne på det och han har ju gått ut i tidningar och sagt det att Bäckström om han vill komma så kommer vi lösa det. Nu var det ju inte så igår då. Det är väl likadant med Järnkrok. Men han har också framåtlutad Alsen och pratar jäkligt bra att de vill vara vinnande klubb. Och nu blir det ju lite faktiskt upp till bevis den här säsongen att är vi en vinnande klubb liksom, kan vi vara uppe i toppen? Jag tror ju det. Men om man då kommer till nyförvärvet Robert Hägg. Jag har tittat lite grann på honom nu på Stats och så. Jag har inte sett honom så mycket i NHL när man har tittat. Men inte lagt märke till det. Där man kan se att han har hoppat runt ganska flitigt i olika klubbar. Men ändå hållit sig länge där ända sedan 2014. Så det är ju ett bra kvitto att han är den klassspelare. Så jag får väl säga att det här med Robert Hägg det är faktiskt en riktig bomb. Alltså vi ska vara riktigt nöjda med att Robert Hägg kommer till Brynäs. Det hade ju inte hänt för några år sedan att en sån spelare hade gått till Brynäs. Och han har skrivit 1-årskontrakt, kommer bo i Uppsala tills vidare. Han som han själv sa igår, han vill ta SM-guld och det är därför han är i Brynäs. Sen Bertilsson är borta och det här är en kille med kilon. Det passar ganska bra. Det som saknades, som jag var inne på saknades mot Luleå, det är just det är ju kilon. Och det här kan bli bra. Och sen hans rutin och erfarenhet. Så mycket bra värvning. Jag säger det, den här Jonsson och sen den här. De senaste 2 värvningarna, det är klassvärvningar som Brynäs inte hade kunnat gjort för några år sedan. Bra jobbat Brynäs och Alsen. Mycket bra jobbat. Så man blir ännu mer sugen nu på vad som komma skall. Och sen pratar de ju om, det var det 2 forwards till, minst en back, kanske 2 och sen målvakt. Så det här det är mycket på gång och jag tror inte att de kommer värva några liksom sämre spelare än vad vi hade förra året. Så jag tror att det blir jättebra. Ursäkta, har en hund som äter på en pinne här. Så är det. Ja, så överlag livesändningen och nyförvärvet. Superroligt för framtiden. Och för Brynäs och för oss fans. Ja, sen hoppar jag till 3 kronor. Jag har fått lite så här frågor. Kan ni inte följa 3 kronor? Varför pratar ni inte om det? Och så där. Och nu ska jag vara lite kontroversiell. Jag har aldrig gillat 3 kronor. Det här kanske sticker i ögonen på en del. Men jag kan inte säga exakt varför. Men när jag växte upp så var det ju Ryssland som var bra. Och det vart väl lite att man tyckte att de spelade en roligare hockey. Och sen i takt med den tiden var det inga brynäsare i landslaget. Så det föll sig naturligt då inte
nej, för mig gjorde det där. Så att jag tittar lite på VM nu, men inte sådär jättemycket. Jag ska väl säga att det som jag tycker med Tre Kronor, det jag har sett i alla fall, det är att de kan ju inte vinna när det drar ihop sig. Alltså när det blir de här skarpa matcherna. Det här mot USA var väl inte så mycket att snacka om. Sen USAs lag var ju skitbra. Men jag känner lite det att de verkar inte ha den där edgen som behövs. Där kan man väl också diskutera Sam Halland. Är han rätt tränare för liksom att komma in då på några veckor och få till det? Jag vet inte. Han var ju skitbra i Växjö. Över tid då. Men nej, jag är lite skeptisk till det där. De förlorar de där matcherna och där mot USA, var var de i början liksom? De hängde inte med alls där. Så nej, Tre Kronor intresserar mig faktiskt inte så där jättemycket. Och sen ännu mer kontroversiellt, jag tycker att Ryssland ska spela VM och OS. Oavsett krig, vad man tycker om det och allt sånt som händer, så tycker jag inte man ska blanda in det här i sporten. Alltså vi pratar Israel, de var med i Eurovision här, de gör minst lika mycket aggressioner som Ryssland och de får vara med överallt. Så jag tycker att det här är jäkligt orättvist och det här är någonting som väst har fått för sig, att vi ska liksom straffa deras idrottsmän. Ja, och Ovechkin, han har fortfarande Putin som profilbild på sin Instagram och det kan man väl tycka vad som helst om. Jag tycker fortfarande inte vi ska straffa de idrottsmän. Och sen när man har hört sig historier om att det är unga idrottslag, 14-15-åringar får inte komma hit och delta i ungdomsturneringar i fotboll och sådär. Det är ju rent vansinne. Här bygger man ju ett hat från alla håll liksom. Så nej, jag är skeptisk till det där. Och även då när man vinner de här gulden så då har ju inte bästa lagen varit med. Likadant, jag hörde någon simmare som pratade, om det var en amerikan eller jag kommer inte ihåg. Han sa ju det är inte så roligt att vinna guld, inte de bästa med liksom. I sådana sporter när det verkligen är någon som är världsledande. Så jag säger, släpp in ryssarna i hockeyn igen så ska det här bli bra. Då kommer jag börja följa VM igen. Och OS för den delen. Det var lite kontroversiellt. Ja, vad har vi mer? Jo, sen då Ghost. Vi var ju och tittade på Ghost och ni som följde förra avsnittet. Ja, jäklar vad bra det var. Jag delar ju 10 av 10 och jag står fortfarande för det. Jag vet inte om ni såg det här som var Polarpris. Han uppträdde ju där, Tobias Forge, och körde en Queen-låt. Jäkligt bra var det också. Men vi har ju en vinnare då. Och det är så här, den här kommentaren var så jäkla rolig för att det var nästan som, jag trodde att det här var något skämt. Att den enda som visste om det här, frågan som var då vad vi gjorde i Sandvik för 1,5 år sedan, det var ju jag och Nelly. Så jag tänkte, det här är någon Nellys polare som har skämtat, men det är inte det. Så vi har en vinnare här, men jag tänkte, jag läser upp den här för jag tyckte den var så himla fin och allt var ju så himla rätt på den här kommentaren. Så jag läser upp den. Det är från Niklas Sjöberg, alltså jag antar Sjöberg står det, men Niklas Sjöberg. Så du kan mejla här så på peter@peterfnutt.se så ska jag skicka den här till dig, din adress och så. Men jag läser upp den. Jag var också på konserten för första gången jag såg Ghost. Jag blev totalt golvad, det bästa jag sett i hela mitt liv. Så håller med om allt Peter säger. Ljudet var helt magiskt, möjligtvis att basen motarbetar Tobias magiska röst stundtals. Jag stod ett flertal gånger och funderade hur mycket pengar lägger Tobias ner på Ghost-turné. Den där magiska Ghost-loggan med LED-lampor till exempel måste ha kostat skjortan. Alla anonyma bandmedlemmar som han hyr in, som känns så jäkla självklara. Även all grafik i bakgrunden verkligen visar alla möjliga scenarier beroende på låt. Oerhört läckert. Fortsättning då. Sen till frågan. Jag tror att ni var och kikade på Brynäs BIK Karlskoga 1 september som Brynäs vann med 7-2 efter att torsken mot dem några dagar innan i Karlskoga. Tror det blev 6-5 på till BIK på straffar, alltså den matchen. Det vore riktigt kul att vinna t-shirten då det är rätt storlek, att den skulle påminna mig massor om den underbara konsert som dessutom utspelas i min hemstad Sandviken. Tack för en fantastisk kanal och en kul video. Läckert att vi kan älska Ghost och Brynäs tillsammans. Ja, vilken himla fin kommentar alltså. Jag har varit verkligen glad när jag läste den och sett att du hade träffat så rätt. Allt var ju rätt, det var ju den Karlskoga-matchen vi var på. En jäkla stökig match där Plato och de här, de var inte alls, de var riktigt arga och förlorade ju bara på det där. Så det var kul. Så du har vunnit tröjan, så skicka på mejlen där. Ja, det är trevlig morgon här. Jag tänkte så här.
jag har ju ställt frågan vad vi ska pyssla med oss här i framtiden här och över sommaren framförallt. Så vi har lite idéer på gång. Men det som kommer härnäst är nästa vecka. Det är så att jag har ju pratat mycket varmt om BMW och så här. Men nu har jag faktiskt en Dodge Ram. Och jag tänkte förklara varför det blev så. Och sen så tänkte jag att Nelly och jag skulle ut och prova den här i en skidbacke. Och verkligen testa om det går att åka på tuffa ställen med det här. Det är ju fyrstrift och allt vad det heter. Så det blir det nästa avsnitt. Och ja, kul att ni tittar som vanligt. Och glöm inte, tryck en sån här. Nu får vi lite snurr på det här. Och skriv gärna en fet kommentar som jag brukar säga. Kommentera, vad tycker du om 3 kronor? Var det kontroversiellt? Håller ni med? Eller? Ja, jag vill höra era tankar där. Så ses vi nästa vecka. Så ha en bra helg. Hej då!